Sen. Nu är det på YouTube. Lägger ut det där. På sidan. Ja, det finns man kanske inte. Så är det bara. Vad är det? Helt otroligt. Lerums Tidning vill ju ha bilder när man skulle mejla över här innan måndag kväll, så får de skriva något. Det var väl mycket kontakt med dem. Ja, det var inne. Jag spelar lite ishockey. Ja, du får en ishockey där. Men det är ju gamla vapendragare. Jag tyckte väl att det var kul. Jag tyckte jag kände det jättebra. Och då tog tag i det direkt så efter det får jag säga. Hon har vuxit i mina ögon. Hallå! Det blir YouTube sen, vet du. Det blir YouTube. Ja. Det är bättre att vänta lite. Lägg nu ut detta på jorden. Ja, det är.
varför är ni här idag? Jo, framförallt för att vi har 3 kanonbrudar. En stor där nere, Inga Larsson. Och sen Inga Lysö. Och de kan alla och känner alla elever. De är livsfarliga på det sättet. De chattar med dem alla. Men de började dra i det här. Det vore jätteskoj att försöka få 9:orna att samlas. Och sen gällde det att Staffan Gustrin var en bra gubbe att haka på. Som då är både dator och annat. Så Staffan kom alltså väldigt snabbt in i gänget där. Sen jobbade de strategiskt att de försökte hitta några personer från varje klass som kunde hjälpa till. Jag blev uppringd, jag tror det var i slutet på november, Sven, som du ringde till mig. Och efter ett tag sa han, du, de andra hör också. För han hade sån där, samtal som var, och då fick jag skärpa mig lite. Jag hann nog inte säga något dumt om någon gång. Har du lust att kolla 9G för det? Ja, gärna, så jag visste inte vad jag... Jo, det visste jag nog. På 4 minuter där ni talar om hur ni har gjort i livet och hur många vänner ni har haft och barn och så. Det har ni alla hoppat förberett det, inte då, eller? Är det någon som inte vill göra det? Ja, det var någon som inte... Då gör vi inte det. Och det var Birgitta som sa det. Men vi tyckte ändå... Alltså det är ju omöjligt att alla kommer att få prata med alla. Men att någon gång i alla fall att alla ska få se alla. Alltså, vi tänkte vi skulle göra, nu fick vi inte sitta som vi hade hoppats, för vi trodde att vi skulle kunna sitta allihopa i ett ut. Så att, ni ser inte dem där inne, va? Nej, då. Vilken klass är det då? Där inne? Han var i Småland. Och han har en dam som var lekkamrat med min hustru i 6 år. Världen är jättestor. Kenneth Alfredsson. Kan inte du? Tycker ni det är jobbigt att komma och ställa er här? Och ni andra, när ni sen att ni kommer och titta. Det kan ni väl göra? Kenneth Alfredsson. En Aspenbonde som gick i 9 år. Du behöver inte göra mer. Lars Holmström. Ser vi Lars? Reine Kjellberg är påkörd i bilolycka och har jättesvårt att röra sig. Han står där inne. Han springer inte lika fort som han gjorde på den tiden. Hälften så fort. Men han är nog lika hård på brudar. Nästa är 982, Stig Westman. Ser ni Stig? Du får komma fram här, Stig. Det är några här säger det som vi ser. Nej, han börjar det. Nu är det väl så att med flickorna här så är det ju sitter lite illa till, men det är svårt att komma fram. Det var 3 Eva på rad i era klass. Nästa är Eva Gustafsson. Hon heter Magnusson, står det nu. Det här var lite halvfyrt, den kommentaren. Det var någon som sa att hon heter Magnusson. Eva Jonasson. Ja. Eva Jonasson. Kristina Levander. Mariana Lundqvist. Det är väl Gubel där borta, jag vet inte vad. Jag vet inte riktigt med klasserna. Ingrid Rudevard. Nilly Strandberg. Svävar fram här inne också. Bertil Helgesson. Bertil Helgesson. Och det är han. Han har hamnat längst ner på 9G.
Christer Karlsson. Heter numera Höger. Janne Olofsson. Ja, jag sitter där. Eva Britt Andersson. Eva Britt Andersson. Nygren. Det var det gänget. Sen har vi ett som det står 9Y6C på. Där har vi Håkan. Han är lik sig. Bertil Eriksson. Björn Eriksson. De är inte släkt, de bara stavar samtidigt. Ni vet det. Anders Eström. Ingvar Mann. Han har satt sig i den klassen, man känner sig mer hemma där. För han gick större delen av sin tid i den klassen. Han har gjort någonting som jag tycker är beundransvärt. Han hade en bokning där han skulle hålla föredrag och vara bortrest över hela helgen på folkhögskolan. Han bokade om det arrangemanget. Det tycker jag är klart. För övrigt så påpekade jag ett mejl till honom. Du var la mat, så det sa han att han var. Tommy Sundberg skulle komma och vi vet. Vet ni vad han sa till mig när jag ringde honom? Du kommer du ihåg, du är förfalskade hela högstadiet. Det var inte så blodigt, utan det var ju rätt okej. Jag var född 48 och då har han formellt inte fått vara med och spela i vårt skollag och så. Så jag vet inte vem de spelade för. Kanske var Ingvar Mann? Nej, jag vet inte. Ja, något annat namn. Jag tror att det är preskriberat. Ska jag? Det tror jag. Åsa Karlsson. Kristina kom inte där. Birgitta Kolby. Leverén. Hon är också lik sig tycker jag. Ja, det är inte sett så ofta, men hon är lik sig. Ingrid Forsell säger att hon är lik sig. Anette Helmarsson. Kristina Helmarsson. Lisbeth Hultberg. Ja, det är jag. Hon är lik sig. Vad är det så större? Om ni inte ser henne så är hon inte större, säger hon. Birgitta Sandeberg. Ja. Vi såg det i våran grupp. Ja, har vi ingen i våran kull på skolan som blir någon världskändis? Men det vi kunde komma på Birgitta Sandeberg och alla våra skådespelare, så det då. Ja. Då går vi över på parallellklassen. G2. Hans Forsberg. Är han inte? Nej. Nej, det står att han inte ska börja göra det så fel. Jag tar tillbaka det och går istället på Lars Helgesson. Ja. Lars Helgesson. Lars Inge Jansson. Ja, det är jag. Och Kenvik. Ja. Jag är lite orolig för Bengtsson här. Han verkar ha snöat in på de här apparaterna. Ja, han kan lägga ut det på nytt. Han har haft ut Bengtsson i... Han har ju udda till mig. Vad säger du här? Nej, ja. Ska du gifta dig med en karl nu? Ja. Ja, det är som en Sven. Jaha.
lycklig ut nu. Olycklig. Ser lycklig ut. Jag är jättelycklig. Nej, vi är så lyckliga då. Någonstans, alla pratar om munbollar. Ett jävla sål. Hur jävlig man var egentligen. Alla det tycker om men ändå. Asså? Det är väl inget fel egentligen. Men mannen är väl rätt så bra som det är. Lillebror eller? Staffan Gustrin. Är det Staffan du sjunger med? Nej, inte nu. Nej, men jag trodde det var din bror Staffan. Vem är det mina bror? Lämna Peter. Du är i alla fall ett offer för den här mekaniska musiken. Ja, jajamän. Vad är det för musik ni spelar då? Den kommer Bengtsson för fan. Just Bengtsson. Ja. Vad säger du? Vad var det du blev kallad för? Vet du, det var Bertil som kallade dig. Redan. Nej. Men det kommer du ihåg. Nej, det kommer jag fan inte ihåg. Men jag vet att Melle var på den. Melle från Aronskrell. Melle, han skulle komma också idag. Vad fan är Melle då? Ha? Spela in. Var en bra personal. Ingrid Forsell. Nu går jag. Det försvinner inte för något här. Det försvinner inte för något här. Känner inte jag det? Vi stänger den där. Jag står här och tjuvlyssnar lite på vad ni säger. Det är inte på henne nu. Du växer upp. Du är grannen nu. Vad fan tryckte du med min tjej för? Det gör inget. Det var ju Bertel för henne. Va? Det berättar du då? Ja, det är det. Men vad är du? Man får kika ibland så. Titta och se. Hedlund.
inget brännvin. Det räcker det mycket. Det hjälper inte när vi viftar penningar. Det blir ingenting då. Det blir ingenting där. Jag får inget annat. Jag kommer inte ihåg det. Kommer du inte ihåg henne? Nej. Har du koll på formen? Ja. Kan det lite? Nej. Vi ska gå ut nu snart. Nej, Christer. Det tog många år innan du kom till där. Ja. 50 år. Ska du lätta på lädret nu igen, Christer? Vad sa du? Ska du lätta på lädret nu igen? Ja, men jag har ju vunnit pengar. Ja, har du också. Inte bara jag då. Nej. Jag behöver inte gå in. Man gör istället. Ja, det är Ingvar Malm, gammal trädgårdsarkitekt var du nu då? Arborist. Arborist? Ja. Klättra i trä? Ja. Det var helvete. Ja. Fortfarande. Gamla människor på 65 år klättra i trä. Kan inte vara möjligt. Kan inte vara möjligt. Fullkomligt möjligt. Kan det vara det? Arborist. Trädgårdsarkitekt. Ja, det klättrar inte. Jag känner ju arborister, men inte fan 65 år inte. Är du pensionär idag? Va? Är du pensionär idag? Ja, halv. 5 stycken som hänger. Alltså det tycker jag är faktiskt ganska... Gamla personligheter. Nej, ja. Han filmas där, bara skojar. Ja, jo det. Det finns ingen sån lyser där framme. Det är mycket papper. Bara bluffallning. Ni checkar det då? Ja, här kommer Lars Bengtsson också. Nu har vi hamnat i... Ja, precis. Nej, men ibland så blir det bara rätt, alltså man känner det att det är precis samma grej. Gamla uva. Men det var nog ingen som trodde det skulle vara rätt. Se glada ut nu här. Det var lite Vad heter du då? Vad heter du då? Jag heter Ann-Kristin Forsell. Du känner igen Jesper Palle? Jajamän. Ja, men dig känner jag igen. Jag tyckte du såg lite för ung ut i den församlingen. Var det väl bra? Tack snälla. Ja, det var ju du också. Även om du bor i Småland. Det är klart Bertil nu. Ja, Du ska på YouTube. Säg så. Bertil, du ska på YouTube nu. YouTube. det blir inte bättre. Ja, men är du där någon gång? Är du som är Gunnar Kvist? Ja, Känner jag inte igen? nej, jag känner inte igen dig. Ser du det? Herregud. Känner du inte igen Foffe? Jo, jag känner igen han. Nej, inte jag.
Ja, men nu när du säger det, alltså hela leden. Du märker vi står runt på en jävla cykel. Det är Astvall. Nej, det är väldigt laster. Nej, vad fan är tågen där? Han har ju skägg. Men det var ju mindre att Oskar Löfveton i morsas. Så vi köper in rullar från Holland. Det har inte du. Kommer du ihåg Benny när du var hemma hos mig på Lindvägen? Och du skulle på studiebesök hur det var att bo i lägenhet. Där har vi Lars Bengtsson, tjuvfilman. Tjuvfiskan också, va? Ja, tjuvfiskan. Och sen din pappa. och vi ska gifta oss. Gifta er? Ja. Ikväll, eller? Ja. Ja, alla på tiden. Det var alla på tiden. Och så sen går ska viga och jag kan sjunga på Bosse. Lasse Stefan. Ja, men just det, du var och mamma sa så här, det var en fin. Ja, det var vi. Ska du inte Vad säger du? Får du inte hålla på så? Nej, för fan. Jag träffade din Han är som han på macken som inte säger ett ord. Han går hela kvällen nu. Hans vackra ljus. Ja, det var det. Ja, just det. Det är färdigt. Det är nämligen så att min dotter har en sommarstuga där. Och så var jag med där. Ser glad ut, Roy, nu. Det var den högsta vinsten. Eller vad säger du, Bobban? Jag hörde inte vad du sa. Ja, ser glad ut nu. Tack. Ha det bra, Lars. Ja, se dig. Se glad ut, Rosen, nu. Se glad ut. Ja, det Vi är glada! Tackar! Ser inte ut som du har sålt smör och tappat pengarna. Nej, men hon som bor jag med. FaceTime. Hur reagerar Björn då? Vad sa du, den gamla? Den gamla vanliga hederliga. Ja. Så säger jag, det är till dig, Sara. Det är inte till mig. Han är alldeles... Är det Bengtsson nu igen? Ja, Bengtsson som vi måste ha något. Ja, det är klart vi måste ha. Ska vi ta med nu på YouTube också? Ja, må göra. Ser lite glada ut nu. Ja. Så det kunde ha blivit. Åsa kom med. Ser glada ut nu. Jag ska titta. Det ser ut som på
Jävlar vad Eva, det var inte snygg. Ja, men ni var väldigt mycket vänner då. Ni bodde i varsin ända av huset och allt. Både första gången och andra. På Hulan. Dricker du vin nu igen, Per? Ja, det är jag på. Man kan ju tro att du är vinalkoholiserad. Ja, men jag är... Det är för hjärtat. Hjärtat? Ja, då har jag min fulla förståelse. Senare så låg jag alltså i Solera. Hosta och hade mig och ändå sig på nu. Det var så jobbigt. Så det var kostigt. Vad är det frågan om Bengtsson? Inga detaljer. Nej. Också, den gamla gode. Ja. Den är bitar, vet du. Jajamän. Vad är det på gång? Ja, det vet man ju inte vad Det är bröllop på gång, inga jävla detaljer. Jag har alltid gjort det. Och den där jävla jag vet inte vad jag han är så där på Ja, vad ska ni ha nu då? Era snålrövar. Köp någonting nu här. Lätta lite på lädret nu, Stig. Hur är det med Bengtsson och ekonomin? Bengtsson och ja, hur har han det med ekonomin? Det är dåligt. Har du aldrig sett träffat en fattigpensionär så finns det en här nu. Där är en, ja. Fattigpensionärerna. Jag får kolla upp det. Ska ni gå på Den här lilla filmhistorien i Montreux-festivalen, antar jag. Vad tänker du? Alldeles talas om YouTube, eller? Heter han YouTube? Nej. Jag tar mycket betalt för den här YouTube-klippen här. Hur många meter har du filmat nu? Jag vet inte fan. Avpixlat hamnar de på antagligen. Har du köpt en sån? Ja. Bättre än så, ser jag. Ja, det är högform. Han är ju hans 17 öl där på. Just all viskan har uppe och all jäger. Bitar. Du börjar järnvägen och samma. Har ni aldrig funderat på det här? Jag var här på. Ja, men det var ju tråkigt med... Du är med här, Birgitta. Och till Bengtsson, du ska ta locket. Ska du ha ett filter? Du ska ta locket framför filtern. Säger du det? Hur mycket var det? Var det 6,2? Ja.
Ja. Och idag har jag flyttat 200 meter. Byggde på mina föräldrars stort. Det är både Bengtsson för fan. Det är inspelning på gång här. Du är för helvete. Visst. Kommer ni? Vi hör så. Ja, det gör vi. De sa att du skulle se till att åka hälsa till Marita. Ja, det gör vi det. Vi gör det. Vi sa det att vi kommer nästa år. Vi kommer nästa år. Vi bestämde att vi gör det nästa fredag. Nästa fredag. Nej, men 2 år i alla fall. Ja. Vi gör det lite snabbare. Tack så mycket. Nu kan man känna igen det. Ja, det är hemskt att det är jobbigt. Kan du inte ta en hastig? Ja, det är en dubbelsäng där. Och då får det fråga Kan du inte frälsa oss lite grann? Åtminstone från ungdom. Det kan vi inte. Det är bara att prata med honom. Tack så du ha. Hej då. Ja, Eriksson var på väg. Sticka upp ölen nu. Så att vi får se hur länge det blir, men... Ja, det är säkert. Andra sidan. Alltså, vad bra! Vad bra! Vad till! Tack snälla! Ja, tack snälla! Hej då! Hej då! Vi kanske lägger och drar oss hemåt, eller vad säger ni pojkar? Ja. Thank you.